Bärgningsbilen Tom. Hej Hector, vad gör du för någonting idag? Ah, du lär Penny några nya flygtricks. Härligt! Men vad är hon? Flög hon bakom dig? Jag kan inte se henne. Oroa dig inte, Hector. Jag är säker på att hon mår bra. Där är hon. Hej Penny, kan du visa oss vad du har lärt dig idag? Det är kanon, Penny. Hector måste vara en jättebra lärare. Vad är det för ljud? Åh, det är Hectors öronsnäcka. Det måste innebära att någon pratar med honom. Vem var det, Hector? Behövs du på polisstationen? Vad synd. Hej då, Hector. Vi ses snart. Vad ska vi göra nu, Penny? Ska vi ta oss ner på marken? Inte! Vad ska vi göra istället? Ska du försöka dig på Hectors flygtricks helt själv? Okej, Penny. Ta det försiktigt. Wow! Det där ser svårt ut. Nej! Det där ser inte bra ut. Jag tror det är dags för dig att komma ner på marken igen. Sikta på den där öppna ytan. Försiktigt! Försiktigt! Oroa dig inte, Penny. Jag ropar på bärgningsbilen Tom. Han kommer kunna hjälpa dig. Tom! Du Tom! Flygplanet Penny behöver din hjälp! Jag ska visa dig var hon är. Till vänster Tom! Kanon! Fortsätt, du är nästan där! Kör in mot den öppna ytan så kommer du att se henne. Där är hon! Upp med hakan, Penny. Tom ska ta med dig tillbaka till verkstaden och ordna till dig på nolltid. Försiktigt, kör inte för fort. Jättebra jobbat, Tom. Nu åker vi tillbaka till verkstaden. Vad är det som är fel, Tom? Varför har du slutat bärga Penny? Åh, jag förstår. Är du oroad för att Penny inte får plats på vägen för att hennes vingar är för breda? Vad ska vi göra åt det, Tom? Du, titta! Där är polisbilen Matt. Du, Matt! Vi är i knipa. Kan du hjälpa? Hurra! Tack, Matt! Matt säger till alla bilar att flytta sig från vägen så att Penny kan komma förbi. Jättebra jobb, Matt. Tack! Nu kan Tom bärga Penny tillbaka till verkstaden. Vi är nästan där, Penny. Det är inte så långt kvar nu. Vad är det som är fel, Tom? Det verkar som att Pennys vinge är bruten. Kan du ordna det?
Bra idé, Tom. Vi svetsar ihop den igen. Aha. Och det kommer att bli varmt, så glöm inte skyddsglasögonen. Aha. Jättebra gjort, Tom. Aha. Hur känns det, Penny? Mm-hmm. Den ser nästan ut som ny. Mm-hmm. Är det någonting annat du kan göra för Penny, Tom? Oh, nej! Pennys fönster måste ha gått sönder när hon slog emot byggnaden. Har du några reservfönster som hon kan få, Tom? Det verkar som att du har många fönster att välja på. Nej, inte det där. Det är ett bilfönster. Det där är alldeles för stort. Det måste tillhöra en lastbil. Det här ser perfekt ut. Jag tror att Penny verkligen ser fram emot detta. Den passar perfekt! Jättebra gjort, Tom! Mm. Titta så glad Penny är åt sitt nya fönster. Mm-hmm. Vad är det, Tom? Är det något fel med att ha Pennys hjul? Du har rätt, Tom. Mm-hmm. Vi behöver använda luftpumpen. Men vad är luftpumpen, Tom? Åh, där är den! Ja, det är rätt, Tom. Tryck på den gröna knappen för att sätta igång den. Se till att fylla upp Pennys däck ordentligt med luft. Tror du att det är tillräckligt med luft, Tom? Bra idé. Vi trycker på den röda knappen för att stänga av den. Var det allt, Tom? Tycker du att vi behöver fixa något annat på Penny? Ja, det är en bra idé, Tom. Bara ett lager färg, och sen är hon klar för att åka. Det där är precis rätt färg. Är du glad, Penny? Du ser kanon ut. Hej då, Penny! Hej då, Tom! Tack så mycket! Hej, Charlie! Det verkar som att det är fullt upp idag. Nej, Charlie. Din krok gick sönder. Men du, ta det lugnt, Charlie. Bärgningsbilen Tom kan logga dig på nolltid. Vänta här så hämtar jag honom. Hej, Tom. Kranbilen Charlie har problem. Nu kör vi.
Ja, Tom. Bara fortsätt att köra. Tom, kan du hitta Charlie? Titta, där är han. Vi skyndar oss. Hej Charlie, Tom är här. Vi tar med dig till verkstaden, Charlie. Ganska tungt, va? Kom igen! Till verkstaden allihopa! Charlie, Tom ska kika på dig nu. Först av allt måste vi byta ut kroken. Mm-hmm. Vi ska se vad vi har på lager. Mm-hmm. Kan den här funka, Tom? Du har rätt. Den är inte tillräckligt stark. Men den här då? Du har rätt. Det är ju ett ankare. Den här då? Perfekt! Du ser bra ut, Charlie. Mm. Och allt tack vare Tom. Någonting mer, Tom? Det där roterande däcket funkar inte som det ska. Tom, vad föreslår du? Ja, du har rätt. Vi försöker fixa det med skiftnyckeln och se om det funkar bättre. Här! En styck skiftnyckel. Perfekt! Charlie, kolla om ditt roterande däck fungerar nu. Underbart! Vad är det, Tom? Är något fel? En trasig strålkastare. Det kunde vi lätt ha missat. Men jag antar att det inte är några problem alls för dig, Tom. Jag är säker på att du kan fixa det hur lätt som helst. Vilken storlek behöver vi på Charlies nya strålkastare, Tom? Vad tycker du, Tom? Ja, du har rätt! Den där verkar perfekt! Charlie, du har en ny strålkastare nu. Visst är det bra? Är det någonting annat som du tänker på, Tom? Bra idé! Vi tvättar av, Charlie! Nu börjar vi! Woho! Nu ser du ut som om du vore ny, Charlie. Mm-hmm. Vilken förändring! Jättebra gjort, Tom. Hej då, Charlie! Tom, vi ses senare. Hej då!